Hej! Lisa från Plottagon här. Jag skulle vilja berätta lite om Plottagon Studio. Med Plottagon Studio så kan du skapa dina egna filmer och låta din berättelse komma till liv. Det finns 150 olika scener att välja mellan. Du kan även välja mellan flera färdigskapade karaktärer. Eller så kan du skapa dina helt egna karaktärer. Varför inte skapa dig själv? Och efter du har valt din scen, din karaktär till din film, så kan du nu börja skriva ditt manus. Detta är bara några funktioner som Plottagon Studio erbjuder. Det finns många olika sätt att använda Plottagon på. Till exempel, träna butikspersonal i hur man bemöter kunder. Använda Plottagon för att prata om mobbing, både på arbetsplats och skola. Eller användas för att prata om olämpligt uppförande. Vi har ju precis haft denna konversation. Just det, förlåt. Detta var bara några fåtal exempel på vad man kan använda Plottagon Studio till. Om du är nyfiken på att veta mer så kan du spana in plottagonstudio.com. Eller så kan ni bara höra av er direkt till mig, lisa.nilsson@plottagon.com. Jag ser fram emot att höra från dig.